Hjärtligt välkomna till spåret Är du digital en lille vän? Där vi ska djupdyka några i de digitala kompetenserna som vi kommer att behöva i ett allt mer digitaliserat samhälle. Och målet med den här dagen är, förutom att tanka på oss själva med kunskaper, att försöka förstå varför de här kanske ganska individuella digitala kompetenserna behövs i ett större samhällsperspektiv. Och det är det alla föreläsare har fått som liksom grundfråga att besvara. Det är fantastiskt att se så himla många här. Vi är alltså 380 pers som alla som har anmält sig dyker upp på det här spåret. Det gör det till ett av de två mest välbesökta spåren på internetdagarna. Det är därför vi får sitta i den här stora salen och jag får känna mig väldigt liten på scen. Men det är väldigt, väldigt kul. Förra året var vi 200 och nu har vi dubblat det nästan. Jag heter Björn Appelgren, jobbar på Internetstiftelsen och det är vi som arrangerar det här spåret tillsammans med DigiDel-nätverket. Är ni här? Där sitter DigiDel-nätverket och digitalt först med användaren i fokus. Och ni är här, det vet jag. Vad bra. Vi är många, tiden är knapp. Jag tänker inte säga mycket mer utan jag tänker att vi kör igång. Och här att guida oss genom dagen har vi för andra året i rad ingen mindre än Johanna Koljonen. Tack så mycket, Björn. Hej, god morgon. Jag vet att ni redan har hört en keynote, så det är egentligen inte alls starten för er dag. Men för mig så känns det så otroligt peppande att ni är så många. Man blir lite så skrytstolt. Vårt spår för det stora rummet. Det är för att vi är de balla som håller på med de viktiga sakerna här inne. Vi kommer idag att titta jättekonkret på digitaliseringens påverkan både på oss som individer och på samhället vi lever i. Vi kommer att titta på nyhetsbevakning, integritetsfrågor, IT-säkerhet, artificiell intelligens och göra korta nedslag också på slutet i aktuella böcker som alla på olika sätt handlar om. Bland annat handlar om programmering, algoritmer och digital delaktighet, men det är väl det övergripande ämnet för dagen. Vi är så himla glada för att ni har valt att vara här och för att ni har valt att vara på just det här spåret idag. Det är nämligen väldigt många av er som jobbar på olika konkreta sätt med att höja allmänhetens digitala kompetens. Och jag kände ju nog att jag är lite nyfiken. Hur många av er jobbar på bibliotek? Wow! Okej, okay. Det var ju... mycket intressant. Hur många av er jobbar på något annat sätt med folkbildning? Rätt många också. Cool. Hur många jobbar i skola? Eller mot skola? Yes. Jättemånga också faktiskt. Offentlig sektor övrigt. Ja. Kan någon ropa lite? Vad gör man då? Kultur? Ja. Något annat? Röda korset. Röda korset? Ja, men jag ser mycket bra. Där finns civilsamhället. Andra från civilsamhället på något sätt. Ja, lite här och där. Mycket fint. Privata företag av olika slag. Inte så många. Men det kan man ju också tänka sig att man jobbar på olika sätt i den typen av konstellationer mot det offentliga. Super, tack så jättemycket att ni är här. Men det är ju bra att ha i bakhuvudet att väldigt många kommer från biblioteken. Alla här i rummet vet ju förstås hur viktigt det är att vi får med hela samhället. Och när man säger hela samhället så menar man ju varje individ i att använda tjänsterna. Men också i att förstå dem, i att diskutera dem och att se dem som ett område för politisk påverkan, precis som all annan samhällscentral infrastruktur. Internet är det offentliga rummet, det privata rummet, kontaktytan mellan medborgarna och staten, mellan medborgarna och vården. Allt mer mellan medborgarna och företagen förstås. Och dessutom så är det ju för allt fler av oss också platsen där vårt arbetsliv och i stor utsträckning också vårt privatliv utspelar sig. Precis som vi har byggt vårt fysiska samhälle ute i köttvärlden genom en pågående process av demokratisk jämkning mellan tävlande utopier så kommer vi få lov att göra också med det digitala samhället. Den här dagen är konstruerad som en effektiv uppdatering och kompetensutveckling inom aktuella fält och vi ska börja med källkritiken. Men bara före det har jag lite praktisk information som låter så här. Vi har ett späckat schema. Vi kommer få samarbeta med att hålla tiderna. Jag lovar att se till att jag släpper iväg er på pauserna i tid. Om ni i gengäld skulle kunna lova att kämpa för att vara tillbaka någon minut innan vi ska starta, kan vi göra det? Oh, ser folk mycket tveksamt. Ja, det ska ju fikas också, jag vet.
att det ska fikas också. Jag tror man fått med sig kaffet in här. Jag kollar det, men det är en möjlighet i alla fall. Och när ni kommer in, sätt er gärna i mitten av raden så att de som sen är försenade på riktigt, att de kan komma in utan att störa. Och då kan vi ju sitta och le överseende mot dem istället för att sitta och sucka och himla med ögonen, sådär som vi annars tycker om att göra i offentlig sektor. Nedutgångarna är ju inte svåra att hitta, de är samma som ingångarna. Det finns också en där borta. All right. Men då känner jag att vi är redo. Då sätter vi igång med dagens första talare. Our first speaker is a British journalist who founded the website The Local, which for 15 years has been publishing Swedish news in English. Last year he also published the book Good Sweden, Bad Sweden, about how this country is viewed in the world. Please welcome Paul Rapaccioli.